Nej, men kom inte dit med massa grejer då. Varför har du ställt det här? Varför ställer du de här grejerna här? Jag förstår inte. De där. Det är dina grejer. Det är inte mina grejer, jag har inte sett dem. På riktigt alltså, sådana människor finns. Kan ni ens göra så? Jag förstår inte vad du menar. Gå och nu. Det här går inte, kan man inte göra vet du, man kan inte parkera på någon annans tomt och sen lägga en massa grejer också, det går inte. Han var inte rolig den killen. Va? Han var inte alls rolig den killen. Asså. Nej. Mm-hmm.